Sista uttagningen då, Hjortkvarn Stallströ, uttagningslopp där med stoet häst och Mats Djuse. Bonneville V har vunnit, Timo Nurmos tränare, grattis! Tack så mycket! Andra stoet du kollar in och Timo kväll här och vunnit. Ja, men var det bra båda två sådär, så det känns ju bra. Bonneville V har haft lite trögt i början på säsongen, men det här loppet ägde hon ju. Ja, hon kändes väldigt fin i provstarten och ja, jag har ju såklart följt hon hela hennes karriär då och sådär. Så det kändes ju bra med tanke på att hon, ja, hon har inte, som du säger, inte haft något riktigt flyt i år. Då, så, och kändes som att det funkar bättre i travet idag jämfört med speciellt senast då, vad man kunde se av bilderna då. Så det kändes bra. Mm, förstår det. Stort grattis. Tack. Mats Djuse, Timo Nurmos, Bonneville VI har vunnit sista uttagningen till derbystoet. Om en liten stund så ska vi då ha lottning till först derbyt och sedan derbystoet.